Jag skakar. Ja. Så att det här ska gå på samma ett varv. Om du sätter den här bilen pappa, ska du köra samma en sväng? Du får titta där. Ja, du ska få köra om du bara rullar ner dig. Du får inte så i banan, vet du. Hur mer har de? Sådana här har du. Ja. Det är slöst. Vad gammal är han? 19 år. Ja. Och här är ju så här, så du är söt då. Ja.